Nu sitter jag på balkongen igen. Snart ska tjejen hämtas från skolan, men det här kommer ju upp först senare ikväll, så det blir väl lite rörigt. På söndag så är det den internationella kvinnodagen, och i Italien så firar man det ganska stort. Många kvinnor går på strippklubb till exempel. Jag undrar om Michaela skulle låta mig göra det. För man lämnar nämligen männen hemma och går bara tjejer. Så snart ska jag ringa Simone och höra hur våra planer blir. Men det är ändå söndag, så lite lugnt. Michele behöver inte oroa sig. Men jag förstår ju inte det här. Non preoccuparti. Oroa dig inte. Ja, mer italienska ska du inte få höra på. Nej, inte än. Så ta det en annan gång. Med Michele kanske. Det vore väl kul. Länge sedan när det var en videoupdate med oss båda två. Tror det var sist i... Nej, just det. Var ju när vi var hos hans mormor vid jul. Ja, men ni får ha det så fint. Hejdå!